Jag heter Tove, jag är 13 år. Mitt namn är Albin och jag är 15 år. Jag heter Daniel. Och jag heter Gittan. Och det är vi som är... Stop Magic! Vi kommer att bjuda på en illusion som vi kallar för The Matrix. Det var faktiskt Tove som började trolla på talangjakten i skolan. Och sen var vi och så Joe Labero och sen så... Där tog du fart. Allt måste sitta perfekt. Vi ska till Las Vegas. Absolut. Det jag gillar mest med det här är givetvis magin, men också att vi får det tillsammans allihopa. Men kommer du ihåg när vi nu går runt där, liksom tajmingen på musiken precis. Mm. Precis. Nästa, Stop Magic. Välkomna! Vårt mål är att vinna talang. Vi brinner för det här. Vi vill verkligen komma långt med det. Drömmen är att bli så stora som möjligt och kanske till och med leva på det. Hallå! Hallå! Vad är ni för några? Vi kommer från Motala och kallar oss för Staff Magic. För vi sysslar med magi och vi heter Staff i efternamn. Ja, ni är familjen Staff? Ja. Fast inte mamma? Nej, hon är backstage. Vad gör hon där då? Sysslar med ljud och ljus. Okej. Vad ska ni bjuda på idag då? En illusion som vi kallar för The Matrix. Ooh, The Matrix. Vänta, innan vi börjar. Ja. Alexander Bard, jag tycker det är så häftigt att vi två kommer från nästan samma by. Jag kommer ifrån Nykyrka. Ja, men det gör vi. Så jag undrar om du kunde ta den här pennan och skriva dina initialer i min hand. Stort och tydligt. Det är samma som aktiebolag AB, oh, står det. AB. Alltså. Tack. Nu kör vi! Han ska in där, ja. Jag vet, du var lite anförd när du kom ut. Någonting har du haft för dig där inne, det fattar jag med. Men hon har varit i tre delar, klart ja. Han har anförd. Alltså. Nej, men det här är ju sjukt. Alltså. Lagela, vad säger du? That was a really good illusion. I give you, that was good. Ja, var det det egentligen? Ja. Ja, jag tror det var bra. Ja. Och det tror jag för att det är en familj också. Kan vara den töntigaste illusion jag har sett på länge. Alltså. Boo! Pappa Staff har åkt förbi julavaruhuset och plockat upp den här jävla lådan någonstans. Och så... Okej, låt oss se om de ska med till finalen eller inte. Alexander Bard, omdöme, tack. Av ren lokal korruption. Ni kommer från Nykyrka. Jag säger ja. Och vad säger Kakan? Det är ju fantastiskt att kunna bli en sån liten person som inte ens finns. Ja, det är klart jag vill se mer. Tack. Och vad säger Lagela? Ja... Ja eller nej? Jag säger ja. Ja, bra. Och jag kommer säga ja.
Ska vi avsluta med ett wow? Är ni med? 1, 2, 3. Wow!